Jag vill inte vara skurk längre. Man leker inte med programmen, Ralf. Du tänker väl inte göra en turbo, hörru? Turbo? Nej, jag tänker inte göra en turbo. Kom igen, hörni. Är det turbo att vilja ha en vän? Eller en medalj? Eller en bit pie någon gång ibland? Är det turbo att önska sig mer av livet? Ja! Ralf, vi fattar. Men vi är och förblir de vi är. Och ju fortare du accepterar det, desto bättre blir både ditt spel och ditt liv. Du, ett spel i taget, Ralf. Då avslutar vi med skurkarnas valspråk och er. Okej. Okay. Jag är ont, och det var nog. Jag kan aldrig bli god, och det har jag inte ont av. Den enda jag vill vara är jag.